skogsvägen. Mm. Och det är någon som ska öva och cykla. Ja. Ja. Börja där. Om man behöver cykla. Du får flytta dig lite. Heja! Heja! Hej då! Nu är ju starterna jättebra, Max. Är det någon som står här och väntar? Nu ska han bada snön. Vad bra det gick. Tack. Ha? Så det tog du mig får hit. Ja. Cykla alldeles själv hit. Ja, sa du det? Ja, och stannar vid bommen. Ja. Vad bra. Och jag stannade här. Vi vet varför. Sen gick jag en liten bit hit. Okej. Ja, det var jättebra jobbat. Ja, vi går hem då. Ja, lite. Ja, nu är vi törstiga.